damer och herrar, tillåt mig presentera universums två mest kontaktsökande singlar. 27 år gammal polis med tre kraschade fordon bakom sig, Kajsa Melin. Mannen i dramat, 25 år, försäljare, specialitet fisk, Peter Persson. Kontaktannonsen är ju en enaktsmusikal som handlar om längtan efter att träffa den rätta livet, man kan säga. Det är en kille och en tjej som ni får möta när de är ute på krogen, och deras enorma längtan efter att hitta någon som de kan vara tillsammans med. Men eftersom de är så fruktansvärt desperata så träffar de naturligtvis inte den rätta. Och den hanterar väldigt mycket frågan om hur man ska vara. Och vi lever i ett samhälle som är väldigt mycket så här, där vi har schabloner och bilder om hur mannen ska se ut och kvinnan ska se ut och hur man ska vara. Och de har fastnat lite i den här förutfattade meningen om hur de tror att man ska vara för att den andra, det motsatta könet, ska bli intresserade. Och det funkar ju inte. Väldigt lättsam, den är väldigt rolig och den är väldigt hög igenkänningsfaktor. Det är en av de starka sakerna med den här lilla musikalen, att alla som tittar, som någonsin haft ett förhållande med någon, kan känna igen sig och liksom lite grann så här, oh, det där kunde jag ha sagt, det där kunde varit jag. Och det gör att den fungerar väldigt bra på i princip alla människor som någonsin haft ett förhållande, som sagt. Jag trodde inte det först, men det är klart, så desperat som hon är. Klänger på allt över 15 år, vet du. Är du beredd? Hon har satt in en kontaktannons. Så otroligt fånigt! Skulle jag? Nej, men det säger du, så till och med började på boxning för att träffa en karl. Och sen är den ju full av musik, eftersom det är en musikal. Och musiken används, det är inte bara låtar som blandar upp i en pjäs, utan den används väldigt mycket så att den integrerar i texterna. Så man talar till musik, man sjunger, man talar igen, musiken ligger kvar och man går i och ur. Så förhoppningsvis så ska man väl, när man har sett den, inte vara riktigt klar över när de sjöng och när de talade. Och den är väldigt välskriven så till vida. Någon som var.